måste se den. Det är riktigt, det är grudge alltså. Nej, lägg av, lägg av, lägg av. Måste vi titta? Sådana skrattar inte, men han bara alltså. Jag håller på att titta om. Jag är nervös, Håkan. Ah, hon har fått, vad heter nu? Hon var gravid kanske, hon tappade barnet. Missfall. Missfall, ja. Är det som låter? Vad ska jag göra, Gokan? Den där stolen. Jag kommer få toffla i huvudet här. Jag kommer börja gråta. Jag kan inte. Kan du sova ikväll? Glöm det. Fy fan, det måste vara läskigast jag har sett i mitt liv. Va? Mm. Samma som i filmen. Tack och hej. Vänta, Håkan! Nej! Nej. Ja, precis. Det är spök. Din jävla horung! Fan! Jag sa... Shit, han var här framför, jag skulle hoppa upp. Fattar han hade gått upp. Vem då? Vem är det? Såg du inte, va? Nej, jag var ja, men gå upp, för fan. Du bara sova. Du har ansiktet och löser dig in i hörnan. Shit, vad äckligt. En gång till spöket då. Simon! Jag kolla. Såg du inte? Hör du, Simon? Han sover. Nej, jag går inte upp. Nej! Kom nu! Varför svarar du inte? Ditt jävla as! Kom nu då! Jävla fan! Shit, alltså jag var på väg och sen lusade den där jävla skitan. Såg du det? Jo, jag låg ju bara vänta på den. Då är jag bakom dig. Jag tappar inte greppet nu för att få dra. Shit, vad äckligt. Kolla nu överallt så att vi inte missar någonstans. Nu har jag lovat att det ligger någon i den där kistan. Jag pallar inte det alltså. Vem var det som sprang där ute då? Vilka gick ut? Rodney och kille. Rodney är så rädd, vet du. Han har skitnäsa.
Det är släkt. Vart är den? Den kom där. Här. Nej. Jo, den stod här. Så här. Ah. Shit, vad äckligt. Ska du skita eller inte? Nej. Jag går inte ut någon mer här. Nej. Men du går in och lägger. Den där var så äcklig som det var på filmen, jag svär. Helt vilt klätt. Vad är det som luktar? Det luktar bajs, kanske jag... Jag tror jag skiter på mig. Gå in på toa. Gå och skit. Alltså, skulle bättre att du gör det. Nej, jag kommer svimma för i helvete. Är du dum i huvudet? Kan jag bajsa på dig? Jag ska redan ha gjort det ändå. Så. Nej, jag har inte gjort det. Alltså, det är fett läskigt för jag ser där att det rör sig. Men det är du som går fram och tillbaka. Det är skugga. Var du skräms? Det maskar i den! Ja, eller ut den då. Släng den åt helvete. Åh, oh, fy fan! Var du skräms? Ja, men vad fan? Jag tyckte, vad fan är det som rör sig? Jag vill inte ha mjölk. Jag dricker vatten i kranen istället. Jag kommer ju tappa det här. Fan, vad äckligt, ja. Är det musik på nu? Va? Är det musik på nu? Va? Det är musik på. Ja, stereon på. Va? Jag talar ni på. Kom den ut? Hon står bakom den stora vita. Gjorde det. Sluta fan. Så du kom de därifrån? Var du vakta? Jag måste äta. Vakta, jag står och kollar. Fulla muggar. Ja, vi går och lägger oss nu. Vänta! Har inte bråttom för det helvete. Fylla. Komma hit. Jag kan inte stå där. Jo, du ska stå här. Titta runt medan jag äter. Okej, kolla. Du kollar ditåt så kollar jag hitåt. Ja, men nej, du kan vända ditt huvud i 300 grader.